Skogsfredag. En podcast från Skogsforum. Hej Fredrik. Tjena Torbjörn. Podd 31 är det idag. 16 oktober. Det är taget. Ja, denna fredag i första älgjaktsveckan i södra Sverige. Om vi ska ha det som tidräkning. Ja, vilket nummer är det för norra Sverige? De har hållit på länge om. Ja, de har vi jagat färdigt för länge sedan. Nej, men de börjar ju i september. Så att de har väl något, de har brukar haft ett sånt här brunstuppehåll, tror jag, att älgtjurarna får en vecka på sig och gör det de ska. Och sen så börjar de jaga igen. Jaha, okej. Typ. Ja. Men älgjakten pågår ju länge i både södra och norra Sverige fram till årsskiftet, eller till och med längre, vissa håll och kanter. Så det är väl en och annan älg som har fått bit i gräset den här veckan. Ja, det kan man väl tro. Ja. Att jag var faktiskt ute igår, en helt annat ärende, filma lite andra grejer, men då träffade jag på ett jaktlag, men fick lite, stod och pratade lite. Ja. De hade skjutit en kalv på morgonen där. Så ja, det märktes när vi stod och filmade motorsågar och grejer att det small nog fyra gånger, tror jag. Ja, ja. Ja. Jo, men det har varit väldigt aktivitet i skogen, och för speciellt första måndagen är det väl mycket. Och sen så jag var ute i onsdag och filmade lite gallringsmaskiner i Skaraborg, och det var en entreprenör. Han alternerade med lite älgjakt, och så var han ute och körde lite sen på eftermiddagen, och så jagade han lite på morgonen. Det är väl också ganska typiskt, tror jag, för södra Sverige här, att på mindre marker så gör man mycket så också. Ja. Men, absolut. Men är det med rådjuren då? Ja, jag tänkte komma till det. Jag tänkte att vi, jag menar, tittar man på antalet älgar som har fått bit i gräset eller som skjuts under en säsong nu, så är vi nere under 100 000, 90 000 kanske, någonting sånt där. Men under toppåren när det sköts som mest, så sköts det 175 000 älgar. Mm. Så att det är avsevärt färre. Men det är många som pekar ut älgen, och vi har ju pratat mycket om det och skrivit om det på Skogsholm också. Ja. Men de stora marodörerna, de kan man ju, det är nu det viktiga arbetet börjar när älgjakten är klar. För då kan man börja ägna sig åt rådjursjakt, skjuta rådjur så ögonen blör. Mm. För där är ju ett gissel alltså. Och jag diskuterar, känns som att det är det. Diskuterar mycket på Skogsholm nu på senare att rådjuren är ett stort problem och att det skjuts för lite. Ja. Sen är det en del som säger att ja, men det är inte rådjuren som äter tallplanteringar, utan det är älgen som äter det, som gör de största skadorna. Mm. Och så är det nog slutligen, men en del av det beror ju på att rådjuren äter upp älgens mat. Katten på råttan. Ja, precis. Det blir en kedjereaktion uppåt. Och... Ja, visst. Ja, men jag gick tillbaka och tittade i den här tråden om rådjursmarodörer som jag skrev för några veckor sedan, och kollade på avskjutningsstatistik. Då, nu senaste siffrorna som finns för rådjur, det är från 2018, och då är vi ner under 100 000. Och som mest någon gång i slutet på 80-talet så var det nästan 400 000. Så det skjuts alltså bara en fjärdedel så många rådjur idag. Oj. Och det beror nog inte på att rådjursstammen minskar, utan det beror på att det är vad jägarna hinner med när man ska jaga vildsvin och lite hjort och annat också. Ja, bubbelfri jägare alltså. Ja, för, det tror jag. Nu är det ju lite kul att överdriva, men i skämtsamma tecken. Men det är ju, känns ju som att vi har 100 000 rådjur per hektar. Nej, det tror jag inte vi har. Men det är en stor rådjurstam, och så här år så ser man dem ju man är ute och åker. Ja, herregud. Ja, vi såg dem igår. Jag hämtade min sambo. Då hon räknade på gärdet. Ändå körde vi 110. Hon fick ett till 22 stycken. Ja, ja, men det är makalöst mycket rådjur. Ja, det är det. Det är klart att vi överdriver när vi säger att det är så som jag sa. Men det är väldigt, väldigt många, troligtvis. Ja, och det behöver skjutas mycket. Det som har hänt på avskjutningssidan, det är ju att vildsvinet har ju kommit in som ett jaktvilt, ett stort omfattande jaktvilt, och det skjuts ju mer vildsvin nu än vad det skjuts rådjur. Och ja, det är ju, det tar ju tid för jägarna, om man ska vara lite krasst, och skjuta vildsvin, och även hjorten tar ju, hjort kanske är roligare att jaga än rådjur då. Ja. För de i södra delen av landet där det finns, och det finns mycket hjort idag. Dovhjorten har ju brett ut sig väldigt mycket i Sydsverige, och kronhjorten sprider sig i hela landet successivt. Mm. Men vad ska man göra då? För då är det ju enda som behövs, det är ju fler jägare, men vi blir fler jägare men inte tillräckligt många då?
Kan det vara så? Nej, och det handlar kanske lite grann om jakten, vad man, hur man lägger jakten. För det går ju att jaga på olika sätt. Man kan ju jaga för en väldigt hög avskjutning, eller också kan man jaga för att man ska ha liksom en njutbar dag, man säger så. Ja. Det är inte alltid det samma sak. Nej, egentligen då. Att det går ju att ägna sig åt jakt som är effektivare än vad man gör idag kanske då. Ja. Bara för att få ner stammen. Men det är svårt nu att knäcka det här. Ja, visst är det. Helt klart då. Ja, och jag jagar ju inte själv, så jag kommer ju med de här dumma frågorna. Kanske lite känsliga frågor också, men någonting som jag funderar över då, det är ju, ska man dra ner på rävjakten? För att räven kan hjälpa till att hålla rådjurstammen i schack. Ja, ur ett skogsägarperspektiv så är det ju absolut så. Ja. Men då kanske man vill ha lodjur också. Ja, just det. Men ur ett jägarperspektiv. Vi har ju katt i skogen också, ja. Det stämmer ju. Ja, är med dig idag också, eller? Nej, det är mitt lilla lodjur här som jag har haft några gånger med mig. Det är ju en tamkatt som har följt med. Ja. Nej, idag är han inte med. Den tar nog inga rådjur. Nej. Det gör han definitivt inte med det ljudet han gör, för han skriker rakt ut. Ja, hemlängtan. Jättesocial. Ja, så är det. Ja, nej, men det behövs nog någon som ställer de lite dumma frågorna inom citationstecken ibland också, för att saker och ting har en tendens att bli ganska likriktade. Ja, men så är det väl. Och det är ju ett problem som vi måste... Vi kan inte blunda för det här problemet, tror jag. Som är viltbeteskaterna nu. Det är... Nej, och det är ju viltolyckor också. Det var ju någon statistik häromdagen om viltolyckorna, hur de har ökat. Det är ganska... Ja, jag nämnde det i någon podd för några gånger sedan. Jag var lämnade in min bil som skulle den ska lagas nu till veckan. Ja. Och det tog alltså en dryg månad innan jag har fått tid för att få den här fixen. Och anledningen enligt skadereglerarn är ju alla viltskador. Ja. Hur mycket vildsvin var det då som tog hårt på benen? Nej, mest rådjur. Ja. Men ner över Dalsland sa han så var det även vildsvin. Så det var ju faktiskt så, han sa ju det, jag vet inte om det var en killgissning eller det hade han kanske inte belägg för, men troligtvis är det ju sant att försäkringspremierna kommer ju att sticka nu, säger han. Ja. För det har exploderat med viltskadorna. Och det kostar utlöst med pengar att få det här lagat. Ja, tror det är konsekvens av det, helt klart. Ja. Ja, men på tal om bil så har ju, det har varit en bilvecka lite grann, för du har ju varit ute, jag tycker det är otroligt intressant det här, du har varit ute och provkört en laddhybrid. Ja, äntligen kan vi börja snacka om det. Ja, det finns mycket att prata om där, jag tycker det är skitintressant. Ja, jag tycker också det, jag har många aha-upplevelser faktiskt. Ja. Men, nej, men till att börja med så fick vi ju chansen som... media eller vad man ska säga, och testa en sån här ny Toyota RAV4 plug-in hybrid. Mm. En vecka av Toyota, och det var ju jättekul. Så jag var ju för några veckor sedan, och jag lämnade tillbaka den bilen för några veckor sedan och hämtade den bilen i Stockholm och Toyotas huvudkontor. Ja. Och sen så har ju jag kört den i en dryg vecka blev det till slut. Ja, du kom upp i 100 mil drygt, eller? Ja, lite drygt 100 mil. Jag har kört med den. Och nej, men kontentan, nummer ett är ju att har man inte läst om det och är minst intresserad, så ska man ju gå in på Skogsforum. Det är på startsidan så ligger den artikeln nu, så det är lätt att hitta. Ja. För det är väldigt intressanta saker faktiskt. För jag har ju kört... jag har åkt med och kört en hel del hybridbilar faktiskt av och till. Jag har inte ägt någon själv, men hittills innan RAV4:an av den här 2021-årsmodellen så har inte jag varit så jätteimponerad. Men då är det, hybrider som inte är laddhybrider, eller? Eller är laddhybrider Både och. För jag ska faktiskt vara ärlig och säga, jag var inte jätteimponerad av Toyota RAV4 hybrid, alltså den som fanns innan. Nej. Och finns fortfarande, den som alltså laddar bara när man kör. Men den har inget uttag, så du kan inte ladda hemma eller i en laddstation. Ja, just det. Den tyckte jag stack iväg rätt mycket i bensinförbrukningen. Efter att jag åkt med i den i några hundra mil. Vi var på en fiskresa till Norge bland annat. Åkte i en sån hybrid. Ja. Men sen så har jag även testat de här, några andra.
bilar som man, där de säger att man kommer 45 km på el och sådär då. Ja. Och det är ju lite glädjesiffror har varit där, för jag, där har jag blivit lite besviken, för man kommer hälften kanske. Ja, okej. Okay. Ja, och det funkar inte, tycker jag. Och då är du ändå inte så tung i gasfoten, eller? Nej, det är jag ju inte. Absolut inte. Nej, men så det här, nu är det ju lite med den här nya RAV4:an, så tror jag att det är nog dags att tänka om, för nu börjar det hända grejer alltså. Ja. För Toyota säger att man kan komma upp till 7,5 mil på den här bilen. Ja. Och jag gjorde ju det. På el alltså. Bara på ren el, ja. Ja. Men sen är det ju inte, för jag har ju nu haft lite grann det här förutfattade meningen att okej, men en laddhybrid eller en hybrid, eller en laddhybrid framförallt då, när elen är slut så är det bara som att köra en vanlig bensinare, men så är det inte, säger du. Ja, det så var det. Så har det varit, ja. För jag har också haft den, så har det varit för mig också. Ja. Jag, utan att nämna några namn, så har jag testat laddhybrider som har, efter säg 2,5-3 mil, ja, så ligger de på 1,2-1,3 bensinförbrukning och har jättedålig prestanda. Ja. Så det, då har jag varit jättebesviken. Ja. Men här är det tvärtom. För det som jag tror att Toyota har tänkt till med här, det är att de har använt sin RAV4 hybrid, alltså den äldre modellen, som, och byggt på den. Då har de egentligen satt in ett rejält stort batteri på 18 kilowatt och så har att man har möjlighet att ladda den. Ja. Så det är ju extremt imponerande siffror alltså. Jag tror jag körde 102 mil totalt laddade hemma varje natt, bil då. Mm. Och när jag lämnade tillbaka den så skulle jag ju lämna den fulltankad. Så att då tankade jag upp den där allra sista. Och när jag räknade ihop totalen så har jag förbrukat 26 liter bensin. På 102 mil, det är ju rätt skapligt. Ja, jag tycker det är bra. Ja. Långresor har vi ju också. Jag körde ju hem den från Stockholm. Då gick den ju på el fram till Enköping ungefär. Det var ju 7,5 mil från. Till Elköping? Ja, från Sumpan typ. Ja. Någonstans där. Sen så var det ju hybridläge och då blir det ju tuffare. Så där trodde jag nog att, för där är jag van att, men där blir det väl 08, 09 eller någonting sånt där. Men jag körde på farthållaren och sträckkörde hem, tankad när jag kom hit hem och fick i, jag tror det var lite drygt 15 liter. Så den gick på 04 ungefär då. Ja. På lång körning, Stockholm-Säffle. Ja, det är bra. Ja, det är fruktansvärt bra för en bil som väger 2 ton, fyrhjulsdrift och markfrigång som en vanlig SUV och allting sånt där. Så ja, vi. Nej, men det är det man saknar i, på alternativen på något sätt om du ska åka lite längre. För jag menar, fine, om du har kortkörning så är det väl elbilen, är väl suveränt bra och många, många resor, många dagar klarar man på räckvidden som man har med någon form av elfordon, oavsett om det är en laddhybrid eller om det är en ren elbil då. Men ja. Ska man iväg någonstans så är det ju ganska, det är ganska surt och som de erfarenheterna du har haft förut med en bil som drar mer och presterar mindre. Ja, nej, man sneglar ju tillbaka och blir väldigt nöjd med den dieselvolven man har då. Ja. Faktiskt. Speciellt om man kör den på HVO100 så är man ju ganska bra med när det gäller miljöavtrycken. Ja, absolut. Det, så är det. Euro 6-motor. Absolut. Så det är ingen snack om saken. Men med den här nya plug-in-hybriden så tycker jag faktiskt ändå att nu är det väldigt, väldigt nära. Du blir lite förtjust här, jag har förstått det. Vi har ju pratat en del under veckan som har gått här. Och, ja, men man kan inte bli annat än förtjust. Nej, jag har faktiskt förstått det. När man tittar, för jag har ju kört väldigt mycket på ekonomi. Ja. Och tittat på ekonomin och man kan inte bli annat än förtjust, för jag menar, bilen presterar ju, den är fyrhjulsdriven på riktigt. Vi har ju testkört på riktigt svåra skitvägar helt, rent ut sagt, och det har ju regnat väldigt mycket den här veckan också, så det har varit väldigt, väldigt blött. Så och den funkar. Ja, och den har dragkrok. Ja, dragkrok. Det går att dra med 1500 kilo. Ja. Upp till 1500 kilo. Det har vi också, det har jag också testat och det var inga som helst problem. Det var snarare tvärtom, för där har du en väldigt fin sån här steglös CVT-låda och så har du ju kombineringen av tre motorer i den som gör att kör du hybridläge så har du ju, trampar du till så har du 306 hästkrafter i den. Kan du flytta på vad som helst? Ja,
det var inga problem. Jag testade lite olika och det fanns liksom ingen tillstymmelse. Men i och för sig så ska vi ju säga det, att börjar du dra husvagnar och tyngre grejer och så där, då är det ju precis som med vilken bil som helst, att då kan du inte räkna med att få en förbrukning på 0,4. Nej, absolut inte. Då sticker den ju. Ja, nej, men vi fortsättning följer på det här. Det är ju jätteintressant och det blir en intressant diskussion tycker jag. Och filmen har ju fått bra spridning också. Ja, men jag tycker det. Samtidigt så känns det lite svårt, för det känns nästan som att man ljuger. Ja. Att folk nästan inte tror igen. Men det, jag tror vi får tänka om där, för det var ju så jag själv kände i det här. Det är att det är nya grejer som kommer nu, och den här hybridtekniken som Toyota har jobbat med väldigt länge, den börjar resultera i ganska fina frukter nu, tror jag. Ja. Du är på väg att göra en resa. Ja, det börjar hända grejer. Det kan man väl säga. Och det är ju jättekul. Ja. Det tycker jag. Så det är ett väldigt fall framåt. Men som sagt, all information finns, och det är både för- och nackdelar finns ju i tråden. Så har du inte läst det, så går du in på skogsforum. Därför har vi även en videon. Men jag ska också säga att det finns ju en tråd till där du har räknat lite på exempel. Den är väldigt intressant tycker jag, med där du har tagit upp ett dieselexempel. Du har den här laddhybriden med oss, och vad var det mer? Någon Tesla eller? Ja, just det. Ja, men det en kalkylexempel. Ja, vi gjorde lite kalkylexempel. Jag satt ju hemma och gjorde lite kalkylexempel från scratch när vi testade den här bilen. Mm. Men sen så var det ju så att ungefär samtidigt så släppte ju högskolan i Gävle en räknesnurra, en Excel-fil som man kan ladda hem och börja räkna själv på kostnader. Ja. Per mil och per år. Och du fyller i själv räntan på lån, hur mycket du lägger i kontantinsats, hur mycket du kör per år. Ja. Bränsleförbrukning och hela alltet, och så ut kommer det en totalkostnad. Så då använde jag den istället och gjorde en tabell till en tråd, och det är väldigt intressant. Det ser man ju att kapitalkostnaden är ju någonting som är väldigt väldigt viktigt. Ja. För jag försökte göra en jämförelse och få med en fyrhjulsdriven Tesla med markfrigång, då heter den ju Model X. Ja. En Volvo V60 Cross Country och en RAV4 och en Nissan Navara pickup. Ja, just det. Ja. Och det slår väl ganska brett kan man säga. Och kapitalkostnaden gör ju att Teslan blir ju dyrast alla kategorier. Att Navaran blir ju tungt beskattad. Ja, herregud. Det är, om man ska se det om man ska se det ur den aspekten, så är det ju synd om pickuperna nu. För herregud, vilken maluseffekt de har alltså. Vad hamnar den på i årsskatt? Jag kommer inte ihåg riktigt, men det var ju över 10 000 va? Ja. I årsskatt tror jag. Så det är ju helt otroligt. Och det kan jag tycka är en skevhet i bilhanteringen idag, att man inte, att man bestraffar. Även, du kan köra den på HVO 100 med Euro 6-motor, den är ju jättemiljövänlig, och så får du ändå betala full. Ja, det är full skatt som full bil. Jag tycker det blir lite galet. Men ja, det blir galet. Det är politik det här. Nej, men ja, fortsättning följer på det här och trådarna. Du kan ju lägga upp trådarna i podden på Skogsforum för den som vill läsa vidare. Så finns det mycket att läsa där om. Ja, det gör det faktiskt. Så är man minst intresserad av det, så är det ganska så rigid läsning. Ja. Det finns ganska mycket. Vi har försökt det är ju så vi försöker jobba. Objektivt och djupgående. Ja. Precis. Det är våran grej. Det är våran grej, ja. Ja, men det funkar ju. Vi hade ju lite all time high på trafiken här i, ja, det kanske vi pratade om förra, men förra veckan hade vi ju en kanonvecka. Vi är ju med många, eller ja, vi kan säga så här, alla seriösa webbsajter är ju med någon form av tredjepartsmätningsverktyg. Ja, det finns lite olika. Och där är vi med. Ja, där är vi med som seriös webbsida. Och anledningen att man är där får vi säga. Den heter kiaindex.se heter den. Det finns en som heter sisindex.se också. Och det här är ju lite grann som när det gäller tidningar, så har man ju någon slags upplagekontroll oberoende, för att de som annonserar ska veta hur stor upplaga man har på en tidning. Och precis samma har man på webbsidor också. Mm.
Och vi är med där och det innebär att de får våran spårningskod på Google Analytics och redovisar våra siffror vecka för vecka. Äkta trafiksiffror. Mm. Och då var vi för första gången i... Ja, vi har varit förbi när det gäller sidsvisningar, men vi var ju uppe väldigt högt förra veckan och då gick vi faktiskt förbi ATL som ligger högt där. De är väldigt stora på lantbruk, om vi tittar på gröna näringen här då. Ja. Så det var ju lite, det är ju lite, sånt tycker vi är lite roligt. Ja, absolut. Det tycker vi är skoj. Och vi var nära 100,000 unika besökare under förra veckan. På en vecka. Ja. Och det är ganska häftigt faktiskt. Och då, ja, var det inte bara laddhybriden som drog, utan det mesta är faktiskt skogsämnena som drar, man har renodlade skogsämnena som drar trafik. Ja, ja, men så är det. Och det är ju i sig jättekul att skogen börjar engagera. Ja. Ännu mer. Ja, det gör det. Och det är ju en väldigt bredd i de som är inne på Skogsforum. Det är ju allt ifrån inbitna experter, om man kallar dem för det, eller med stor erfarenhet och lång erfarenhet och extremt mycket kunskap, till de som är helt nya och kommer in och är intresserade av skog av olika skäl. Att man har köpt skog eller funderar över det på något annat sätt. Och... Ja. Så det är lite visst kul. Är det så? Ja. Ja. Sen ska jag fira med champagne idag nu, för nu kom jag in som moderator på Skogsforum. Ja, just det. Jag tog 5 år, men nu... Ja, det är min huvudvärk den sista tiden, för det var inte lätt, för du har ju en dedikerad titel och ett dedikerat konto på Skogsforum som heter delägare. Ja. Och då var det ganska svårt att lägga till som med moderatorfunktioner på dig där faktiskt. Så jag har slitit med det där på lediga stunder, men nu är det klart. Det var med i när vi planerade, när jag kom in på Skogsforum och kom in som delägare, så var ju huvudmålsättningen var ju inte att jag skulle in och moderera, utan så att det lämnar vi där hem, för det får jag vara med och liksom få en känsla för hur det funkar. Det är ju en ganska grannlaga uppgift att hantera ett sånt här stort community som det är, på ett balanserat och bra sätt. Ja. Och få förståelse för det tycker jag är viktigt att ha med sig det. Ja, visst. För det är väldigt enkelt att ta ut svängarna antingen åt ena hållet eller åt andra hållet, så att man tillåter ingenting eller att man tillåter allt och skiter i moderera, men inget av det är speciellt lyckat. Nej. Så är det. Jag tror det kommer bli jättebra. Du har ju varit med i varenda diskussion också när det gäller det här med modereringen också. Bara du inte haft möjligheten, du har inte haft knapparna tända för det. Så nu är det nog helt rätt tid att göra det också, tror jag. Så det kommer bli jättebra, det är jag övertygad om. Och man kan ju också säga att det här med moderering är ju faktiskt ingen sån här jättestor. Man kan ju tro att det är det som vi pratar om det, men det är ganska lite. Alltså med tanke på hur otroligt mycket folk och mycket trafik det är, så är det ju väldigt lite problem. Ja, jag tycker det. Ja, de uppstår kanske på lördagskvällarna, fram på småtimmarna kan det bli lite hetsigare diskussioner och ett annat förfluget ord som kommer. Men överlag så är det ganska lite. Men det är lite, ja, det kommer in grejer ibland som inte är önskvärt. Ja, men så är det ju. Men det handlar om minoriteter. Så det är ju den stora massan, är ju all heder åt dem. Ja. Eller åt oss, får jag säga, för jag är med själv. Jag kan faktiskt bli modererad av dig nu, tror du. Ja, precis. Mig. Ja, jag kan börja med det, tror jag. Nej, men det är också viktigt, och just det här med att det ska vara högt i tak, att man måste få diskutera frågor. En del blir förbannade för att folk tycker fel. Ja. Och det kommer vi aldrig moderera bort. Nej. Att någon tycker fel i någon annans ögon, så länge man håller sig till, eller ja, det behöver inte ens vara fakta, det kan vara fel, det kan vara total galenskap, kan det vara om man tycker någonting, va? men det man inte får göra, får inte tala om att du är en idiot som tycker så här. Jag kan säga att du har fel, kan man säga, men du får inte säga att du är en idiot som säger så här, va? Nej, precis. Nej, och sen så tycker jag det finns en härlig twist i det där också, tycker jag. För det kan ju faktiskt vara så. Vi tillåter ju någon säga att jorden är platt. Ja. Och istället för att man går in och säger att du är en idiot, så är ju hela andemeningen bakom är att man förklarar vad man själv tycker. Ja. Och utifrån det så kommer det ju oftast såna här sideffekter som är väldigt positiva. Då kan man ju lära sig till exempel att norra halvklotet finns det boreala skogar, och vips är man inne och diskuterar boreala skogar, och vips har man lärt sig någonting. Ja. Så
och det tycker jag, det är någonting jag brinner för faktiskt. Ja. Så det är viktigt. Ja, det finns ju en hel rörelse som hävdar att jorden är platt. Jag såg en jättekul sån här ja, vad ska man säga, ett uttryck som sa att we are spreading the flat earth movement all around the globe. Ja. Var något som inte har tänkt det riktigt. Ja, nej, men som sagt, då får vi motbevisa dem. Ja. Jag tänkte säga jävla idioter, men det får man inte säga nu då. Nej, får man inte säga. De hade fel. Ja, nej, men då förstår ni andemeningen. Ja, precis. Ja. Vecka som har gått, Fredrik, vad har vi för någonting på Skogsforum? Medan det har varit mycket trafik, är det några speciella diskussioner som du kommer ihåg? Eller som... Nej, det har varit en väldigt bredd på diskussionerna, tycker jag. Ja, jag har personligen pysslat en hel del med kommande video, och sen så har jag gjort i ordning allting med det här med biltest, och sen så håller jag på med lite serversaker. Så jag har inte varit så normalt sett så, som jag brukar vara kanske, så aktiv. Nej, men det är jag också ute och far rätt mycket och håller på med mycket annat ännu under hösten här. Men ja, vi finns här i alla fall och håller ja, på. Ja. En sak som jag tycker var intressant som har diskuterats, det är ganska intressant tror jag, det är liksom skotarnas effektivitet nu och då. Och någon som refererade till Lars Brun som tyckte att det har inte hänt ett skit på skotarmarknaden eller skotarsidan, för att de fraktar ingen mer virke idag än vad de gjorde förr. Nej, precis. Och det kan man ju diskutera. Ja, men det är jätteintressant. Vi har ju pratat en del om lastindex, att det har, alltså skotarns lastförmåga från till vikten, det har utvecklats negativt om man tycker att det är ett problem att de blir tyngre ifrån våra lastar, men det är mycket som har utvecklats med skotare de senare åren, det måste man ändå hävda. Ja, absolut. Sen så ser de väl kanske någorlunda samma ut. Det är fortfarande 8 hjul och ett lastrede på där bak, men det har ju hänt mycket. De bara 6 hjul, så har de ju ett hjul till och då blir de ju tyngre. Ja, visst. Ja. Men sen så tror jag det är väldigt svårt också att titta på de här Pinot. Ponzo och Pinot har gjort en bandskotare. Komats har väl också provat band ihop med Hägglunds, va? Om vi ska ta det som exempel. Och det, jag menar, det är ju, det är inte lätt att vända på någonting på en marknad som är så marginaliserad som den ändå är. För köparna är ju väldigt marginaliserade idag. Det finns inget utrymme liksom, utan du måste kunna producera från dag ett. Och då är det ju de här ofta som är förfiningarna som gäller. Ja. Då kan man inte liksom leta efter ett gummiband på ett avlägg, för att vi tappar den för att man inte är riktigt färdigutvecklad. Nej. Det funkar inte, för då kan ju vd-börjande gå i konkurs. Precis. Nej, men sen så måste man också säga att även alltså skotarna har blivit tyngre och större har de blivit. Det är ingen tvekan om det ser man ganska tydligt i statistiken. Och det som väger mycket, det är ju förarmiljön väger ju, om man ska ha en dräglig förarmiljö så måste man ha bra förutsättningar med hyttdämpning och hytt som är tillräckligt stor och bra klimat och annat. Och de har lite större kranar än vad de hade, de orkar mer. De håller bättre, gör de idag. Där lägger jag in en passus dock. Det hade varit väldigt kul att se någon nordisk tillverkare, det är väl den vi har i och för sig, ta någon svensk då, som börjar satsa med svenskt höghållfasthetsstål. Ja. För att kunna göra den lättare. Det har ju faktiskt Gremo laborerat lite med. Gremo har ju varit på gång lite tidigare under sin tid med det. De fick ju pris av SSAB, Swedish Steel Prize, för att de var duktiga på att optimera material. Ja. Precis, ja, det hade varit roligt att se faktiskt, för det tror jag går. Ja. Men man kan också säga att det som har utvecklats mycket är ju också alltså däckbredderna är ju mycket bredare idag och man har band och så vidare, och framförallt så är ju planeringen i skogen helt annorlunda. Alltså det saknas ju inte skotarspår från 70-talet på de skotarna som kördes då. Det var mjuk mark och idag så är man ju faktiskt bättre. Ja. Vi såg i Mölnbacka vid Mölnbackagranen hur långt skotan kom någon gång på 70-talet. Det var rejäla spår. Ja. Så att även om de är tyngre så är det inte säkert att de skadar mer. Nej, precis. Så är det. Så framåt har det väl gått. Men det finns mer att göra. Det gör det definitivt. Mm. Utvecklingen tar inte slut nu. Nej, men det gör väl den här podden kanske. Jag ska åka ner till mitt uthus och vittja råttfäller på tal om rådjursjakt. Ja, visst. Musfäller, för de håller på att invadera. Ja, det är ett musår i år. Ja, det är det.
Ja, nej, men vi kör på det. Vi är ju snart uppe i en halvtimme, så vi får tacka för idag helt enkelt och önska alla en trevlig helg. Det gör vi, denna sköna höstfredag. I Härlingen i alla fall än så länge fina färger, och de är väl snart borta här också. Ja, absolut. Nej, men ha det bra, så hörs vi. Hej då. Hej då.